Kirsten von Blixenfinecke, 79, är en av drottning Silvias, 80, närmaste väninnor och överhovmästarinna vid hovet. Nu har friherrinnan och hennes make Hans von Blixenfinecke, 81, stämts efter en arvstvist. Det infekterade jättegrälet handlar om miljardarvet efter greven och kungavännen Hans Gabriel Trollevaktmeister, som lämnade jordelivet i november 2023 när han var 100 år gammal. Paret von Blixenfinecke anklagas för att ha manipulerat den tidigare ägaren Hans Gabriel Trollevaktmeister att vid 97 års ålder ändra sitt testamente, så att de skrevs in och blev de stora vinnarna, rapporterar Expressen. Hans Gabriel Trollevaktmeister, som hade en privat förmögenhet på 600 miljoner kronor, fick inga egna barn. Enligt ett tidigare testamente ville godsägaren att hans brorson Carl Fredrik Vaktmeister, 39, skulle ta över Trolle Ljungby. Men testamentet ändrades plötsligt. Istället ärvde Kirsten von Blixenfinecke och maken hälften av godset, som värderas till omkring 3 miljarder kronor. Carl Fredrik Vaktmeister sparkades ut från godset där han levt sedan han var 24 år gammal. I samma veva tog Kirsten von Blixenfinecke plats i styrelsen och kungens, 78, advokat Axel Kallisendorf, 71, utsågs som nytt juridiskt ombud. Jag fick ta min fru, min nyfödda bebis och min ettåring, pick och pack och flytta från vad jag blivit uppfostrad till skulle vara mitt hem och mitt yrke i resten av mitt liv, säger Carl Fredrik Vaktmeister till Expressen. Carl Fredrik Vaktmeister är övertygad om att hans farbror var förvirrad när han ändrade testamentet där Kirsten von Blixenfinecke blev den största arvtagaren. Brorsonen stod mycket nära greven och hans fru Alice Trollevaktmeister, som länge var chef för drottning Silvias hovstad. Jag var ju Alice gubbarn. När jag förlovade mig var Alice och HG de första vi sprang till och berättade för. Jag gav HG dödsbudet när faste gick bort. Jag bar hennes kista på begravningen. Vi var helt enkelt närmsta familj, säger han. Den stora arvsfiden har utvecklats till en snackis i den svenska societeten. Många häpnar över de mystiska turerna kring det nya testamentet. Bråket, där överhovmästarinnan stäms i rätten, riskerar att smutsa ner kungafamiljen riktigt ordentligt. Via sin advokatbyrå väljer Kirsten von Blixenfinecke och hennes man nu att kommentera tvisten. En rad grundlösa och kränkande påståenden, skriver de i ett mejl till Expressen.